Lite kundmötet, och då tycker jag det är lite viktigt att utgå från den värld man befinner sig i. Och då har jag en roll egentligen har två roller på Folksam. Det ena är att jag är CIO och sitter i koncernledningen. Den andra är att jag ansvarar för utvecklingsportföljen. Och när jag säger utvecklingsportföljen menar jag inte IT-utvecklingsportföljen. Och det är väldigt intressant därför att det gör att vi pratar inte IT speciellt mycket. Vi pratar teknologi rätt mycket, ja. Vi pratar information rätt mycket. Vi pratar affärsutveckling och verksamhetsutveckling. Och där tror jag vi alla i det här rummet, i alla fall vi som har varit med ett tag, har rätt mycket att skylla oss själva som skapar det här krondiket med lite elakt uttryck. IT med vita rockar i det där hörnet och verksamheter och affärer i det här hörnet. Den världen tror jag är slut. Den är bara glömma. Tittar man på det här, ja det var en bild till där. Så jag tycker jag jobbar i trygghetsbranschen. Och det är en viktig fråga då när man ska prata kundmötet. För det där blir ju lite av utgångspunkten i den diskussionen. Det är ju att vi försäkrar varannan svensk ungefär. Och vad är det de söker där? Jo, det är ju trygghet av något slag för någonting. Och det manifesteras i en försäkring oftast. Men det är ju inte försäkring som grejen. Utan det är den trygghet och den trygghetsnivå jag egentligen söker. Kan jag få hjälp när det händer som jag inte ville skulle hända? Jag vill avlasta mig min risk helt enkelt. Det som är intressant också då man tittar på försäkringsbranschen är ett par saker tycker jag. För det första är att vi är ett informationsföretag egentligen. Vi jobbar bara med information. Vi flyttar inga prylar, vi gör ingenting sånt. Och det som är intressant med information är att all information kan digitaliseras. Allt som kan digitaliseras kan man göra annorlunda. Och det kommer att hända i trygghetsbranschen bland annat. Så därför har vi egentligen bra grundförutsättningar för att göra saker annorlunda. Sen kommer det till förmågan, har vi förmågan att göra det? Och det kan man ju diskutera i ett långt traditionellt företag. Hur fort kan vi flytta oss? Det andra som jag tycker också är viktigt innan vi går in och diskuterar kundmötet är att Folksam är i mångt och mycket ett konsumentföretag. I alla våra affärer är alltid en individ i slutändan. Det är individen som får trygghet, vare sig det sker via direktförsäljning, den individuella affären, eller att det sker via en partneraffär, eller att det sker via kollektivavtal. Så är det alltid en individ på slutet. Och det är egentligen den individen som är i slutändan det riktigt intressanta. Och vad den vill nu och i framtiden. Och då kommer man ju väldigt mycket till att den förflyttning vi ser väldigt mycket, det är ju att traditionen i en försäkringsbransch och i Folksam också naturligtvis, det är att vi ska ha de bästa produkterna. Och de ska vi sälja. Alltså väldigt mycket inifrån och ut. Det vi ser händer nu väldigt mycket, det är ju egentligen att kunden vill ha den tryggheten söker. Den bryr sig inte om produkten. Utan den vill ha ett erbjudande som täcker det man vill göra just då. Och det här gör ju också att kunden som vill jobba mot ett trygghetsbolag då, om man backar så här och säger egentligen att eftersom vi jobbar bara med information så är vi utmärkta för att ha en helt digitaliserad värld. All kundkommunikation skulle kunna vara digital. Det finns ett aber i den frågan och det är just ordet trygghet. Det vi ser det är att kunden gör väldigt mycket research digitalt. Den undersöker väldigt mycket. När den vill göra avslut, bortsett om man håller på med lite fondplaceringar och sånt där, så ganska sällan egentligen. Med andra ord att våra kunder är ju sällan användare.
Och vad kännetecknar en sällananvändare? Det är att tröskeln att göra någonting måste vara ännu enklare. Den ena biten är ju varumärket. Vem ska jag vända mig till när jag vill ha trygghet? Och den andra frågan, är det enkelt? Och de här två måste möta varandra. Och då säger man ju när man lyssnar på CIO Futures på andra ställen och liknande, då säger de att varumärket bygger upp väldigt mycket med frekvensen. Jaha, våra kunder är sällananvändare. Ja, då har vi inte så hög frekvens. Men då ser vi andra saker som händer i världen som kommer att förändra frekvensen, förändras av skäl som vi kanske inte har tänkt på igår. Jag tänkte nämna en sak där som vi har jobbat lite med. Vi har en trafikforskning. Och trafikforskningen jobbar med väldigt mycket biltillverkare och liknande. Och ett av de stora frågorna där är ju att minimera skador naturligtvis. Som vi själva har våra kollegor i branschen. Men framförallt handlar det om att individer inte ska gilla sig lika mycket. Och då finns det 3 faktorer som om vi tar motorsidan, bilsidan, så finns det 3 faktorer som är helt dominerande när det gäller dödlighet. Och säkerhetsbältet, det är ju faktiskt i Sverige ganska bra. Det är alkohol och droger. Där är vi också i ett internationellt perspektiv ganska bra. Och så är det hastigheten. Och då har vi gjort en sak som är ganska intressant tycker jag runt hastighetsfrågan. Det händer ju väldigt mycket i bilvärlden. Telematik byggs in i bilar och så vidare och så vidare. Det här gör ju också att du kan fånga information från en bil på ett sätt som du inte kan ha gjort förr. Med andra ord, du kan gå ifrån en riskurval som bygger på hur gammal du är, vilken bil du har, var du bor någonstans och så vidare, till hur du beter dig. Och då har vi kört en pilot med 700 bilister. Den piloten byggde på en black box som stoppades in i bilen. Som har 3 lampor. En grön, en gul och en röd. Den här blackboxen är uppkopplad till Trafikverkets hastighetsdatabas. Och ger föraren en signal. Hur kör vi i förhållande till hastighetsbegränsningen på det här stället? Grönt man då håller inom hastigheten. Gult du ligger och kanske lite på fel sida men hanterbart. Och rött du kör väldigt fort. Och det var det enda vi mötte. Det var hur kör du i förhållande till hastigheten. Plus att föraren på instrumentledaren får en omedelbar återkoppling. Och så kör man de 700 bilisterna i 6 månader. Vad tror ni hände? Hastigheten gick ner. Med andra ord att beteendeförändringen var ganska stor. Och ska vi också komma ihåg att vi hade kopplat en rabatt på försäkringen till beteendet. Så det fanns ett plånboksincitament i det hela också. Det hade inte straffavgift om du körde för fort utan rabatt om du körde där. Sen gjorde vi nästa sak. Vi tog bort de här blackboxarna. Fast vi gjorde inte det riktigt. För vi ville se hur fortsatte de här förarna att köra efter 6 månader utan signalsystem. Det intressanta var att i princip så hade de ändrat sitt beteende och körde annorlunda. Med andra ord så fanns det där en mekanism för att få in ett användarbeteende. Att man ändrade sitt trafikmönster helt enkelt. Och det här är då ganska intressant för det finns en väldigt stor korrelation mellan dödlighet i trafiken och hastighet. Sen uppstod en annan effekt som är intressant. Jag sa att våra kunder är sällananvändare. Helt plötsligt var de inte sällananvändare. För de kunde ju ta ut statistik på de körde. Och de gjorde det. Så de kunde...
Så att de kunde se helt plötsligt, hur kör jag? Och helt plötsligt så var det en frekvent användare hos oss också. Med andra ord att vi fick en mycket bättre kunddialog med de här användarna. Och kommer man då in på att på olika sätt så här så kan man börja ändra kundbeteendet. Vi kunde öka interaktionen. Vi fick också över den digitala kanalen mer på det här sättet. Som naturligtvis för oss är kostnadseffektivare. Och då kommer man in i att hade vi gått till de här 700 kunderna och sagt, vill ni ha det här? Vad tror ni de hade sagt då? Då hade de sagt så här, nej, det är integritetsfrågan, vi kommer att kosta mer och så vidare och så vidare. Och då kommer man fram till att det finns en del forskning som säger att om man frågar kunden för mycket så får du ett svar på hur kunden vill ha det igår. Men de talar om vad de saknar i den situation man befinner sig. Så det handlar väldigt mycket om att prova steg som är utanför vad kunden säger hela tiden. Och här är ju teknologin en väldigt stor möjliggörare att göra sådana tester. Testa på 700 personer eller vad det nu kan vara för man testar. Att lära, återkoppla, lära, återkoppla. Och då kommer man in i nästa utmaning här. Och det är ju att det finns en medarbetare. När mönstret börjar ändra sig i kundbasen så börjar kundens beteende ändra sig mot företaget. Det i sin tur innebär att trycket på användaren, alltså den interna medarbetaren, ökar kraftigt. Därför att det är nya frågor som kommer, det är nya touchpoints som kommer. Och det här gör att helt plötsligt så blir den interna medarbetaren lite vilsen. Rutinfrågorna försvinner på grund av digitala kanalerna. Det behöver mer avancerad kundtjänst, vi måste lyfta kompetensen. Och då kan man säga att vi kan bygga jättestora program för det här. Då är det kommit på att nej, bättre köra massa piloter. För då sätter man medarbetaren i situationer där de måste lyfta sig. Och kör man piloterna hyfsat små så är det hanterbart att hantera det brus som uppstår naturligtvis. Men om man kör piloter, utsätta medarbetaren för en förändrad situation, så ser vi att vi accelererar förändringen egentligen, den interna kulturen. Och här handlar det naturligtvis om väldigt mycket om en balansgång. Hur hårt kan man gasa på och hur fort kan vi få med oss medarbetare i den här förändringen. Så vi använder egentligen experimentet på marknaden för att sätta tryck på medarbetare för att förändra. Och bakom det här är ju det digitaliserade företaget egentligen. Och där leder mig in i en tanke som jag tänker på när det gäller teori. Och det är kaosteori. Jag läste en bok för länge sedan som handlar om management genom kaos. Den är ganska intressant tycker jag. Tänker ni på de här tjusiga bilderna från barriärrevet i Australien med alla fiskar som simmar runt i stora grupper? Har ni tänkt på alla de här fiskarna är autonoma? De simmar i en perfekt formation. Genom att någon agerar och alla agerar direkt efteråt. Med andra ord, det handlar väldigt mycket om att skicka ett stimuli, få någonting att reagera och sen vara beredd att parera på det här. Men för att göra det, man kan inte bara slänga ut massa saker. Man måste ha en egen målbild, man måste vara på väg någonstans. Och så tar man steg, prova, ändrar och ändrar. Och då kommer man egentligen till min enkla summering av det lite grann. Den här kaosteorin tror jag väldigt mycket på. Vi kan inte utreda allting. Vi kan inte ha svaret på allting. I försäkringsvärlden kan det vara en väldigt viktig fråga. Vi har en yrkesgrupp som heter aktuarier. De ska räkna ut allting på 7:e decimalen, annars gäller det inte. Och det är jättebra när vi räknar kapitalavkastningen och sånt där. Och viktigt där. Med andra frågor så är det faktiskt inte viktigt, utan det handlar om prova målbilden, agera och parera. Och den fjärde saken i den här punkten, det är att när man kommer på att verkligheten och målbilden inte stämmer,
justera målbilden med stolthet. För den kommer att behöva justeras. För vi vet inte hur morgondagen egentligen ser ut. Tack så mycket.